Hallå allihopa, välkomna till den här sessionen om framtidens TV. Teknik och tjänster för framtidens TV, titeln på sessionen. Jag hoppas att vi kommer att kunna gå ner i frågor som både teknikfrågor, som vilken teknik använder vi för att distribuera TVn, och sen även för tjänsterna. Hur kommer tjänsterna att fungera framöver? Hur framtiden för tablå-TV och sådana saker. Vi kommer att hålla på en timme, och talarna har vi på skärmen här. Moderator, det är jag, Andreas Aurelius från Acreo. Sen har vi talare, Erik Wikström från Imagine, Johan Wahlberg från SVT och David Karlsson från Kubrick. Och vi kommer att köra så här, vi har en timme på oss, och i början så har vi lite inledningspresentationer. Vi ska försöka hålla oss till maximum 7 minuter per person. Och då kör vi presentationerna utan frågor, och sen tar vi alla frågor efteråt i en paneldiskussion här uppe. Och då välkomnar vi så mycket frågor från publiken som möjligt. Jag har sett vissa andra sessioner där de har tagit frågorna via Twitter och så vidare, men så långt har jag inte kommit riktigt i min digitala kompetens, så vi tar frågorna direkt muntligen här. Så välkomna allihopa, jag tror att det kommer bli jättespännande. Som sagt, Andreas Aurelius heter jag. Jag jobbar på Acreo, som är ett forskningsinstitut. Vi håller på med informations- och kommunikationsteknologi. Som en liten bakgrund, jag tänkte ta en liten bakgrund till några saker som jag har sett, som jag tycker händer inom den här världen nu. TV, det händer väldigt mycket spännande saker inom TV och filmvärlden på internet. Och jag tycker det är en otroligt bra timing just nu, för att det kommer nya leverantörer som levererar filmer, och det blir större konkurrens både inom film- och TV-världen. Och jag tänkte bara, som en bakgrund till de här presentationerna som vi kommer att se snart, så tänkte jag bara se några saker som jag tycker vi har sett som händer. Det är ju mycket data som flödar på internet i video. Alla säger att det är mer och mer video som skickas över internet hela tiden. Och det är också något annat som ökar, är antalet terminaler som vi använder för att konsumera den här TV:n på. Vi tittar hemma på TV:n, på PC, och vi har plattor, iPads, och vi har telefoner och så vidare. Så det är väldigt många olika typer av skärmar som vi konsumerar det här materialet på. Så jag tycker vi ser en ökning i antalet skärmar då. Annonsintäkter tror jag är en stor ökning. Annonsintäkter på internet som är en viktig faktor för affärsmodellerna. Toppar. Det är tittandet som till exempel tablå-tv och tittandet när vi har tid att titta på kvällarna gör att det blir stora trafikpikar, eller om det är stora tillställningar som till exempel Melodifestivalen gör att det blir trafiktoppar som kan vara en utmaning att hantera för de som ska leverera innehållet. Samtidigt så när leveransen ska ske till de här terminalerna, som oftast är mobila och kanske ofta är uppkopplade till mobila nätverket, så kan ofta fördröjningen öka eftersom det är större fördröjning i mobila nät. Vilket kan vara en utmaning för den som ska leverera tjänsten. Vad har vi mer? Förväntningar. Jag tror att kundernas förväntningar ökar när antalet tjänster ökar och mognadsgraden för de här tjänsterna. Jag tror att tidigare så hade vi nog ganska stora skillnader i förväntningar på vilken kvalitet vi förväntade oss om vi tittade på traditionell TV jämfört med om vi tittar på det som kommer via internet på datorn. Jag tror att våra förväntningar på kvaliteten på internetlevererade media ökar i och med att de här tjänsterna börjar bli mer och mer mogna. Vad är det då som minskar? Jag tror att medelhastigheten till en kund minskar i och med att fler och fler blir mobila. Det är någonting som vi har sett. Hastigheten till hemmet och fasta uppkopplingar är
generellt sett hög, men ska vi kunna leverera till kunder med mobila terminaler över mobila nät, så måste vi kunna leverera till kunder som också har en lägre hastighet på sin bredbandsuppkoppling och hög latens. Priset tror jag minskar för de här tjänsterna. Vi såg i och med att Netflix började leverera förra veckan i Sverige, så var det flera av de andra leverantörerna som kom ut med erbjudanden. Nu sänker vi till 79 kronor i månaden. Jag tror att jag såg från flera håll erbjudanden på exakt 79 kronor i månaden. Jag tror att det är det som är inne just nu. Transitkostnaden. När det gäller affärsmodeller för att kunna leverera globalt tv och innehåll, så är transitkostnader en viktig fråga, men de minskar, tror jag. Så att, och det har en effekt på vilka affärsmodeller man ska ha för att skicka den här. Transitkostnaden minskar, men annonsintäkterna ökar, varför annonserna blir troligtvis viktigare för den här leveransen. Jag tror att tålamodet hos kunderna minskar, tålamodet med en dålig tjänst, i och med att antalet tjänster går upp. Det är lättare att byta tjänst, så om tjänsten inte levererar den kvalitet som jag förväntar mig, så kan jag byta helt enkelt. Och det som händer just nu, som jag sa, så tycker jag är en otroligt spännande tid när vi ser flera aktörer som börjar leverera tjänster. Det finns väldigt många terminaler att leverera till. Många har köpt nya smarta tv-apparater eller iPads och så vidare. Så att det är en väldigt spännande tid inom tv-leverans just nu. Det händer också spännande saker, tycker jag, i själva leveransformat med adaptiv kodning som blir mer och mer vanligt just nu. Några olika format. Jag hoppas att vi kan gå in och titta lite på vilka format som används och kommer att användas framöver när vi har frågestund sen. Och en annan sak som jag tycker är intressant med nuläget är att även om det finns väldigt många tjänster och terminaler, så är det inte alltid helt lätt att titta på de där. Själv hemma har jag haft en del, jag har svurit en hel del över när jag ska koppla upp mig och kolla på olika av de här tjänsterna hemma, för att det är fel utrustning och den här appen funkar inte på PlayStation, men då måste jag ha en dator, men den här appen funkar på PlayStation och den här appen finns inte på Boxy, men det gör den här och så vidare. Så att även om det finns ett väldigt stort utbud, så är det ändå, tycker jag, en ganska, som konsument är det inte helt lätt att veta vad man ska välja. Och det kanske vi som sitter här tror jag är ganska tekniska, så för oss kanske det inte är så stora problem egentligen, men för många tror jag att det kan vara ganska svårt att veta hur man ska göra för att koppla upp sig och titta på tv på bästa sätt. Några av de här sakerna kommer vi att diskutera i ett projekt som heter E-frame, och det är lite därför jag är här som moderator idag också, i egenskap av koordinator för E-frame-projektet, som är betyder ekosystem för framtidens mediedistribution. Där har vi ett antal aktörer samlade som är med i det här ekosystemet. När det gäller att titta på hur ska vi leverera media på bästa sätt? Vad finns det för affärsmodeller? Hur funkar de här affärsmodellerna ihop? Hur funkar de här aktörerna ihop och så vidare? Och vad ser vi för scenarier framöver? Så det är några av de sakerna som vi kommer att jobba med inom projektet. Och en sak som vi har kommit fram till i de diskussionerna vi har haft är att de sakerna som vi inte kan lösa själva, de problem eller utmaningar som man inte kan lösa som en egen konstellation, kan man diskutera inom, ja, vi har valt att kalla det för branschsamtal. Det blir ungefär så som vi gör nu då. När det gäller affärsmodeller och deras koppling till reglering och rättighetsfrågor och så vidare. Så, och där välkomnar jag verkligen alla ni som har saker som ni vill diskutera. Så
Så vi kommer att bjuda in till att ha flera sådana här diskussioner som den här nu. Och den som har några saker som ni vill prata om får jättegärna ta kontakt med någon av oss i efterhand. Det var min korta inledare. Vi kommer att börja lämna ordet till våra talare. Och först ut är Erik Wikström från Imagine. Nu ska vi se. Erik har jobbat som riskkapitalist de senaste 10 åren. Ja, något sånt. Och är vd för en svensk betal-tv-operatör som heter Imagine, som jag är väldigt spänd på att få veta mer om. För det tidigaste jag såg av er var en pressmeddelande i september. Och jag vet att ni har en väldigt spännande tjänst på gång. Så varsågod. Tackar. Hej, jag ser nästan några av er här. Ja, jag heter Erik Wikström. Jag är vd för Imagine, som är en digital betal-tv-operatör. De senaste månaderna har man läst väldigt mycket i media om tv-kriget. Och frågan alla ställer sig, är den linjära tvn död? För att citera Mark Twain så är ryktet om en död kraftigt överdriven. Och så tror jag att det även är när det gäller den linjära tvn. Däremot så tittar man på tv-branschen idag så omsätter ungefär 450 miljarder dollar årligen. Det är ganska långt ifrån att vara död. Fortfarande trots 5-8 år av video on demand så är den linjära tvn 95% av tv-konsumtionen i hushållet. Över tid, de sista 10 åren, så har linjärt tittande i princip inte gått ner. Spritt ut över hela alla åldersgrupper. Och det är globala siffror. Däremot så ser man ju att det kanske inte ser så där jättemuntert ut i yngre målgrupper 15-25 år. De börjar få cord avoiders och liknande. Så att tv ska se likadant ut om 10 år som det gör idag, det kan vi ju alla vara rätt överens om. För tittar vi på vad problemet är med att få tv idag. Så om jag går iväg och köper en jättefin stor tv till mitt vardagsrum, kommer jag hem, skruvar upp den, så har jag fortfarande ingen tv. Då måste jag antingen ha min kabel, vänta ett par veckor på att få min setup-box så kabelkillen kommer dit och skruvar den, eller sätta upp en satellitmottagare, smart cards, massa olika streamingboxar, en boxybox, en Apple TV-box, kopplar det till stereon, jag har 5 fjärrkontroller. Nästa rum, samma sak igen, en till box, ett till tvillingabonnemang, betala lite till, en ny box, ännu fler fjärrkontroller. Så jag har mobilt så blir problemet ännu bökigare. Du måste få lite knackigt abonnemang från en mobiloperatör. Betala 99 kronor i månaden till. Ska jag ha i sommarstugan kan jag antagligen inte ha kom hem som jag har hemma. Utan då måste jag ha boxer där så betalar jag en gång till. En till box, 5 till fjärrkontroller. Jämför man det med hur musik ser ut idag. Med tjänster som Wimple, Spotify eller vad det nu än heter. Så är den upplevelsen någonting helt annat för en konsument. Och det är dit vi måste komma. På Imagine, som Mattias som sitter här framme hittade på för 3 år sedan, som jag har haft förmånen att vara med om på de senaste 2, så ställde vi oss frågan om tv uppfanns idag, hur skulle det se ut? Och det har varit utgångspunkten för allt vi har gjort. Eftersom det är svårt att dema här så har jag med mig en liten video som jag hoppas fungerar. To all the TV channels you want, but without any ugly set-top boxes, tangled cables, or tiresome installations. Imagine a cleaner, sharper picture, wherever or whenever you want, on your tablet, TV or laptop, or on your phone. Imagine a timeline that shows you all the channels you want to see, where you can see what's coming up next and watch live broadcasting, as well as programs that have already aired. Just click the program you want and start watching. And if you want to watch a live show from the beginning or see exactly how Zlatan did score that goal, just drag it back with your finger. Imagine a service that can store every scheduled program,
One week with 50 channels would give you 15,000 programs to choose from. And on top of all that, with one quick photo, your smartphone or tablet becomes your TV remote. It doesn't get any simpler. Imagine, imagine. Där får ni en liten snabb insikt i vad vi håller på med. Och naturligtvis funkar alldeles utmärkt på 3G. Så här ser det ut på en padda. Om vi ser TV4 live just nu så ser det ut sådär. Eller på sin telefon eller vad man nu månde ha för device. Och naturligtvis på sin TV. Så vad vi är helt enkelt en digital betal-tv-operatör. Vi är inte ett VOD-bolag. Vi konkurrerar inte med Netflix, vi konkurrerar inte med HBO eller någon annan. Vi levererar linjär tv och catch-up tv på samma ställe. Så vad är framtiden då för tv? Behöver vi göra en revolution för att det här ska förändra sig? Vi tror inte det. Vi tror att det här är en evolution utav tv. Vi har en industri som omsätter 450 miljarder dollar på årsbasis. Problemet är inte att konsumenter inte har en betalningsvilja. Det har de. Problemet är inte heller att det inte finns någon bra content. För det finns det. Det finns bättre tv-content idag än vad det någonsin har gjorts. Lokala produktioner är bättre än någonsin. Live-events, sportevenemang, nyhetssändningar lokalt, internationellt bättre än någonsin. TV-serier, hela Hollywood producerar mer kvalitativa tv-serier än någonsin. Innehåller inte problemet, betalningsvilja är inte problemet. Så vad är då problemet? Jo, det är helt enkelt det här med kablar, set-up-boxar, inte har det mobilt. Och att vill du titta på live-tv, gör du det på tvn. Vill du titta på catch-up-tv eller filmtjänster så måste du gå ifrån tvn till din dator eller till din Apple TV eller till din padda. Leta på 20 olika webbsajter, veta var ett visst program finns. Jämför det där med hur Spotify funkar så är det en milsvid skillnad. Det är en evolution och förändring utav distributionsformen. Och det är det vi vill åstadkomma. Tack så mycket. Vill ni testa så kan man regga sig på magin.com. Tack så mycket. Och som sagt så tar vi frågorna efteråt. Så nu ska jag presentera nästa talare. Det är Johan Wahlberg från SVT. Johan, förutom att vara omslagspojke på Computer Sweden så är han så mycket mer. Han började på SVT med videoredigering och har jobbat mycket med utveckling av nya medier på SVT och nu är distributionsstrateg. Ansvarig både för broadcast-tv och tv över internet. Yes. Blev det rätt? Det blev rätt. Bra. Varsågod. Tackar. Om vi backar tillbaka 10 år så kan man säga att det var en flört mellan tv och webb. TV körde vi och sen så började webben komma in som en intressant liten grej på sidan om. Och man kände lite grann på varandra. SVT började leka med det här och testa och sånt där. Och nu har vi kommit till den här spännande perioden då det här ska liksom bli ett äktenskap. Nu har vi liksom kommit till det stället då TV och webb verkligen ska bygga bo ihop. Och det kommer att bli till viss del lite rörig resa, för det blir ofta så när man slår ihop sina bon. Vilken soffa ska vi ha i vardagsrummet? Vilket porslin ska vi använda och på vilket sätt? Och den här resan som vi nu, där vi befinner oss just nu, handlar mycket om det som även Erik var inne och pratade om. Det handlar mycket om användarupplevelsen. Om vi backar tillbaka och tittar på hur SVT Play började. I början av 2000-talet hade vi väldigt mycket video ute på SVTs sajt. Men det var ingen människa som hittade. Man kom till oss och sa, vi vill se på video från SVT. Varför går inte det? Ja, man hittade helt enkelt inte. När vi la ihop allting och kallade det SVT Play och samlade det på ett nytt sätt som var en bättre användarupplevelse där man hittade, då började saker hända. När vi vidareutvecklade det hela och gjorde gränssnitt och annat ännu bättre, då började det hända ännu mer. Och i dagsläget så kan vi säga att SVT Play har satt sig som en form av standard, en stor användning och ett sätt som man konsumerar on demand på webben. Internet har ju också bidragit till en helt annan närhet, en helt ny möjlighet också i tittarrelationerna. Och där är vi ju verkligen inne i
tidigt territorium. Möjligheterna, nu pratar jag inte bara om interaktivitet och sitta och rösta på program eller vara direkt i relationen med program, utan hela den diskussionen om TV som kan leva parallellt i olika sociala forum. Möjligheterna på dramaserier att koppla tätare med manusskrivandet, så att du kanske ligger en vecka i manuskrivandet och inspelning och kan fånga upp vad publik och annat är intresserad av och utveckla karaktärer på ett annat sätt. Den formen av nya sätt att producera och tänka i en mycket närmare relation. Videokommunikation som kommer också ännu mer längre fram. Vilka möjligheter ger det i våra produktionsled? Här är vi väldigt tidigt ute och inte alls där än, men det kommer att vara väldigt spännande förändringar gällande framtidens TV. Sen kommer vi till alla de här bitarna som just nu gör att schweizerosten ser ut lite grann som den gör. Alltså, om vi tycker att internet är internet oavsett vilken pryl jag kommer från och jag vill bara få till mig det innehållet, så ser verkligheten inte riktigt ut så just nu. Det handlar mycket om vilka begränsningar i olika videoformat, i krypteringskrav som gör att på vissa plattformar eller surfplattor eller mobiler så kan vi eller kan vi inte visa det. Och sen rättighetsfönster som kan vara lite bökiga just nu. Och det här är en utmaning som vi måste jobba vidare på. Och sen kommer vi då till den här biten. Vi ser ju den klart växande trenden är att on demand växer som ett sätt. Det är väldigt trevligt att du själv kan bestämma när du vill titta också. Men den linjära TV:n och till och med det som sker i broadcasten är på intet sätt död. Det är fortfarande där som den stora användningen finns. Men vi ser en riktning. Och där internet också kommer att bli en viktig distributionsform för både linjärt och on demand. Den här resan handlar om att vi som tittare förväntar oss att kunna ta del av TV oavsett vilken skärm vi använder, oavsett vilken pryl vi använder. Vi förväntar oss av att kunna titta både på det som kommer linjärt, det vill säga jag älskar att vara soffpotatis ibland, luta mig tillbaka och bara få det matat. Men jag vill också kunna välja och bestämma själv när och på vilket sätt jag tittar på det. Och det kommer att vara en blandning, tror jag, av ganska lång tid framöver, utav både broadcastnät och internetnät. Men jag som tittare ska ju inte behöva bry mig på vilket sätt det kommer, utan här ska bara leva ihop. Och det är någonstans där som den här världen går, men det kommer att vara en resa med alla möjliga olika spännande aspekter som vi behöver lösa under resans gång. Jag tänkte stanna där så kan vi ta lite frågor sen. Ja, nästa talare är David Karlsson från Kubrick. Och Kubrick sitter på en oerhört intressant position, tycker jag, när det gäller leverans av alla de här olika tjänsterna. Så att det ska bli oerhört intressant att höra vad du har att säga. Du är ansvarig för digital media på Kubrick. Digital media heter mitt område som jag jobbar med och har gjort sedan 99 någon gång. Varsågod. Hej, hej, hej. Varit en lång dag så är det dags att äta snart. Här får vi den här bilden uppe. Tänkte prata lite grann om vad som händer i den här sfären just nu. Och jag kommer inte från ett sexigt bolag med fronten som Erik och Johan gör, utan vi ligger bakom mycket av tekniken som man aldrig ser. Och tyvärr skrev vi den här presentationen på engelska, så vi tar den på svenska nu. Och 2012 sa man då redan 2010. Att det här kommer vara då ett race to zero, som man kallar det för. Allting blir billigare och billigare att distribuera på det sättet. Och vi ser de amerikanska drakarna kommer in här och de verkligen köper ut kunder. Och de har gjort det över hela Europa de sista 4-5 åren. Men ute i Europa har man sett att man börjar vinna tillbaka bland annat ISP:erna som egna CDN:er och andra lokala CDN-aktörer. De har då börjat vinna tillbaka kunder, mycket på grund av att de har en bättre quality of service närmare, sitter närmare kunden på många sätt. Om man då tittar även på de här OTT-portalerna som dyker upp, så ser vi mycket av de här som kommer. Det är HBO, det är Netflix, det är Madden som är mer linjär variant av det. Och
Det blir ganska lustigt om vi tittar framförallt på just HBO som då äger mycket content som andra aktörer köper och ska då försälja till samma kunder. För då kommer givetvis HBO att försöka konkurrera med ett tajtare releasefönster. När de släpper serien i USA så ska de finnas i stort sett samtidigt här i Sverige. Vilket de då inte har släppt till de andra aktörerna som har idag. Utan de har ett längre fönster längre borta som de får sända det på. Det har ju blivit en riktigt, riktigt krig där ute nu när det gäller rättigheterna och försöka se vem ska köra vad. Om vi tittar på distributionssidan så är det ju som precis som alla pratar om. Om vi tittar på bakomliggande tekniken, det är extremt fragmenterat. Det här är bara ett litet utskrift som bara pekar på att på PC-macken så har man vissa typer av saker man kan göra. Androiderna ett annat sätt, iPhone ett annat sätt, Windows Mobile ett annat sätt. Och även fast teknologin i sig är samma. Så det är inte alltid som de då funkar. Varför att en smoothström så kommer det inte funka på en annan device som kan ta den smoothströmmen. Det kan bero mycket på upplösningar, bitrate som kan konsumera och lite andra saker där kring. Och sen tittar man även in på det här som då börjar bli mycket av nu. Det är ju connected devices, smart TV, alla de här Samsung, Sony och alla de här. De krigar med olika sätt att leverera upp där också. Och tittar man på de här tre stycken stora kan man säga de HTTP-protokollen som finns så har vi då HLS:en, vi har Smoothen och vi har HDS:en. De är ungefär 90% gemensamma, det är samma kodek, det är samma typ av chunkning, det är samma typ av nästan allt i dem. Men de är 100% inkompatibla med varandra. Så det betyder fortfarande ett jäkla repository på filer inunder för att kunna leverera till de olika devicerna. Och det kan vi oftast lösa genom att köra olika servrar för olika protokoll och hela den delen. Eller så kan man köra en transmuxningsserver som Wowsan eller vad som helst. Men då kommer vi till den här med DRM:en som alla slår på. Eller alla ska vi inte säga. Men det handlar ju om att DRM:en är för rättigheterna. Ska du få en Hollywood-studio att släppa material till dig som du vill försälja så har de krav på säkerheten. Och de är ganska höga de kraven och de är ganska vältestade. De som finns som är rätt vanligt använda det är ju Microsoft med sin Play Ready, Adobe har sin Access, Apple har sin Fairplay som bara Apple själv får använda. Google har sin Widevine och Verimatrix och Malin finns där ute också. Och det är också som så här att kan man få använda sin egen om man har gjort någonting själv? Ja, definitivt i sina egna studios. Alltså det är mindre contentleverantör. Men går det till Hollywood så kommer du få ett litet krig där med deras advokater och verkligen bevisa att din säkerhet är god nog. Om vi tittar då framåt som vi pratar om, för det här är ju inte hållbart i längden med den här typen av fragmentering. Så tittar man på det som är mest hett ute just nu, det är ju MPEG-Dash-konceptet. MPEG-Dash backas av Microsoft och Adobe bland annat och massor med andra stora aktörer. Bland annat så det som är intressant med den är att man har ett gemensamt filformat som man enas om. Att den här typen av filformat vi ska köra. Du kan kryptera med accessen, du kan kryptera med Play Ready i samma fil. Det är bara nyckel- och businessreglerna som man använder DRM:et till. Så det innebär då att du kan ha en och samma filformat och sen distribuera till exempel en Xbox med Play Ready. Eller till en PC med access. Då. Men det är samma filformat, det är bara nycklarna som skiljer sig åt hur man hanterar dem. Så det är väl det som man tittar framåt på distributionssidan som ligger allra närmast i tiden just nu. Man körde en hel del tester under Olympics då, som gick borta i London och det har sett väldigt bra ut. På komprimeringssidan då, så har vi det här med, man kan ju liksom tro det att alla typer av video bara för att det funkar på en iPhone så funkar det på en iPad. Ja, det kan det göra men sanning med viss modifikation då. Så att det som ligger närmast där som ska ta oss en bit framåt för att få ännu bättre kvalitet på en av de här låga bandbredderna det är det man kallar för HJVC som då är H265. Där man då har kört de första offentliga demorna på det nu. Och man säger ungefär 40-50% kompressionseffektivitet över H264. Det har man sagt när H264 kommer över MPEG-4 också men man tror väl kanske på 20-30% bättre komprimering. Men vad händer med det? För vi pratar mycket om det här med att bandbredden och så här, det håller på att ta slut. Det är fullt i näten och 3G-näten går fulla och 4G-näten håller på att bli fulla. Tror man då att, att vi tjänar in de här bandbredderna, alltså på att vi har en bättre komprimering, kommer det liksom att lätta av näten på något sätt? Historiskt sett så har det inte gjort det, utan allt man gör med den där bandbredden man vinner det är att leverera en högre kvalitet, en mer högkvalitativ tjänst då, ut till kunderna.
Så att vi kommer att se mycket 1080 material ut. Just nu är väl 720p och det som är det mest heta som man då sitter och sänder på. Men så fort vi får ner bandbredden lite grann så kommer man att se mycket 1080 och så ligger vi tillbaka på samma bandbredds utnyttjande igen då. Så, det var vad jag hade att säga då. Yes. Vad bra, tack så mycket. Då tar vi nästa steg i den här sessionen. Det blir diskussionssteget. Jag tänkte börja med att ställa någon eller några frågor så att vi värmer upp lite grann. Och sen ska jag försöka, ska vi se om så mycket som möjligt av frågor från publiken vill vi gärna ha. Så vi har en mikrofon som vi kommer att skicka ut. Så den som vill ställa en fråga, räck upp en hand så får ni komma in. Men jag tänkte bara börja med att fundera på det här med, för det jag funderar på, hur ser det ut med tablå-tv framöver? Är den död eller är den, finns den kvar? Och det tyckte jag du svarade nästan på, Erik, under din presentation. Att från ert synsätt så finns tablå-tvn kvar. Jag tror den finns kvar, men den kommer utvecklas. Precis som tidningar har utvecklats när internet kom, så tidningar finns kvar, men online ser det lite annorlunda ut. Mm. Hur ser ni på det? Det är ju, alltså, en tablå handlar egentligen bara om att man har lagt sakerna efter varandra. Och om man skulle kunna säga att en tablå är också en form av en spellista. Och det kan mycket väl vara så att vi vill ju inte alltid välja heller. Och då är ju tablå en väldigt trevligt sätt att göra det. Men vi skulle kunna säga att just det här är jag inte så intresserad av. Jag har möjligheterna då att hoppa över saker i den här tablån. Det skulle kunna vara ett sätt, liksom, utvecklingen av det vi idag ser som tablå, som egentligen är begränsat till en distributionsform. Alltså just linjär tv är egentligen ganska modernt. Alltså det är en kurerad spellista, vilket ungefär i andra sammanhang så ungefär det är så coolt man kan bli och så rätt man kan ligga när man pratar internettermer. 80% av allt lyssnare på Spotify, liknande tjänster och Spotify, är mer eller mindre spellister som någon man känner eller någon man litar på har kurerat åt den. Därför har man tillgång till all världens musik, så vet man inte vad man ska lyssna på. Och merparten av use caserna så är man ganska lat och vill lyssna eller titta på något som är good enough. Mm. Och då är en spellista väldigt bra. Inte alltid, men ofta. Mm. Och en följdfråga till det här då. Det som jag har uppfattat som en utmaning i alla fall, det är de här trafikpikarna. En del pikar kommer för att det är live-evenemang till exempel, och en del pikar kommer för att man vill titta på saker samtidigt i tablån. Så hur hanterar vi de här pikarna? Är det till exempel för Kubrick? Jag tror att det borde vara en av era största utmaningar att hantera det. Hur hanterar ni det, och är det ett problem? Eller är det... Det är ett problem när det gäller saker och ting som inte är planerade. Som ett OS till exempel, det är inga problem. För det är planerat, det känner man till. Så det har man skapat sig kapacitet för. Operatörerna känner till det, man säkerställer att det finns kapaciteter ute. Så där är inga problem. Det är just sådana saker som man kanske inte har någon större koll på, som till exempel nu i veckan så var det, eller förra veckan kanske var, den här Felix Baumgartner som skulle hoppa från 39 000 meter ner ut i rymden. Det är så här, det kanske inte är någon som vill se på det. Vad ska man se på det för? Det är liksom ett par hundratusen tittare som sitter och tittar på. Det är liksom mer folk som kollar på det än vad som gjorde på OS till exempel. Bara för att det finns bara på webben och konsumerar. Det finns ingen annanstans. Det finns inte på SVT och ser det där i deras linjära tv. Där många sitter och tittar nu. Men peakar och sånt, det är ett skalningsproblem och ett planerings... mer en planeringsfunktion med någonting annat. Yes. En annan sak som jag funderar lite på är det här med användaren då. För vi säger ju att användaren ska vara i centrum. Och det är användarens behov på något sätt som vi ska tillgodose dem. Men hur vet vi... Om användaren är nöjd med det vi gör då, hur bra koll har vi på att det vi spelar ut är bra kvalitet, eller hur ser det ut där? Kan vi se det, eller finns det utmaningar där som vi måste tillgodose? Hur vet ni att användarna av tjänsten får en bra tjänst, så att säga? Ja. Generellt sett så i vår plattform så vet vi faktiskt för första gången i tv-historien exakt vem som tittar på vad på linjär tv. Vilket är intressant, så att vi har ju perfekt realtidsinformation. Så om man slutar titta så är antagligen inte så bra, eller har något annat för sig. Men naturligtvis är det en utmaning när man distribuerar på icke-quality of service-nät. Det är klart att det är så. Men
utvecklingen som sådan i användarupplevelser tror vi vidare överstiger så att säga, den möjliga problembiten. Man kan också säga att det har blivit förändrats också. Det som vi, om man backar tillbaka, så när man liksom körde webb-tv så var man lite mer så här, okej, okay, vi förväntar, det kommer en sån här liten plupp emellanåt och det är okej. Okay. Men nu när vi har kommit till i dagsläget och speciellt också när vi går mot större skärmar, då blir vi liksom också psykologiskt så här att då är det inte okej, utan det ska bara funka hela tiden. Vi tar inte de här små avbrotten. Och det liksom finns en förväntan utav att det ska bara levereras fast det är över de här så att säga best effort näten där vi inte på något sätt kan riktigt garantera att det ska komma fram. Yes, ska vi försöka släppa in publiken? Är det någon som, har vi någon fråga från publiken? Här har vi en fråga. Hallå. Det var intressant det sistnämnda som ni pratade om, just med kvalitetsleverans. Där skulle jag säga att det är nog inte så bra om det är en liten prick på skärmen, beroende på vad man tittar förstås. Om det är nyheterna så kanske är en sak. Sitter man och kollar på en film så vill man definitivt inte bli störd av det. Jag har helt slutat titta på tv och jag kör allting via framförallt SVT Play, för ni har bäst leverans och bäst kvalitet. Men jag ger upp efter ett tag, för det är inte intressant att sitta och titta på en cirkel. Så att där tror jag helt klart att det är inte YouTube-varianten heller. Och de har definitivt inte samma krav på kvalitet, för det är helt annan typ av vad säger man, media. Så att där finns det mycket mer att göra, skulle jag vilja säga. Ja, jag håller fullständigt med där också. Sen är det intressant också vad där när man pratar kvalitet. Någonstans finns den här good enough-gräns också. Alltså vi vill ju ha så bra som möjligt. Men det gäller att hitta den där nivån som är så att tillräckligt bra att man tycker att det är en bra upplevelse på skärmen. Och även ur ett distributionsperspektiv så om man tittar på adaptiva lösningar och annat där man liksom kan också jobba med att anpassa det så att du slipper det avbrottet är värre än att du går ner lite i kvalitet under en kortare period för att sen kliva upp. Så att man måste hitta olika sådana sätt att jobba med det också då. För avbrotten är som sagt värst. Och sen alltid som i tv, är ljudet dåligt så är det, då är det också kört. Liksom. Ljud är väldigt viktigt. Ja, jag har en fråga där borta. Ja, jag tänkte på det här med titeln för seminariet här. Framtidens tv. Hur ser det ut i mitt vardagsrum om 5 år? Vad är det för... Vad behöver jag för att ha en Magin på storskärm? Vilka är det som konkurrerar med varandra? Vilken brandbredd behöver jag in och så vidare? Ja, redan om du betatestar av Magin idag så kan du se tv på din stora skärm. Så att det skulle du kunna ha redan idag. Egentligen ha det som total tv-replacement. Antingen går det via en streamingbox eller också går det via en smart tv med en Magin-app som går i beta tror jag, nästa vecka. Så att jag tror att om 5 år kommer du se väldigt få set-up-boxar. Det tar naturligtvis igen. Det kommer ta tid innan det här fasas ut. Och det är en evolution som sagt, inte en revolution. Jag tror att du fortfarande kommer se smart set-tv-boxar. Men jag tror att du kommer se väldigt lite nyförsäljning av set-up-boxar om 5 år. Jag tror att du också kommer kanske se en och annan streamingbox fortfarande kopplad till tvn. Kanske snarare de som du använder för andra saker också, alltså spelkonsoler. Däremot dedikerade streamingboxar tror jag har mer marginell framtiden än spelkonsoler. Utan att du ser intelligensen i tvn. Eller använder i alla fall tvn som en skärm. Du kommer säkert använda fjärrkontrollen till tvn ibland om du... Det är ganska skönt om man är trött och ligger och bara vill zappa kanaler. Men om du vill göra aktiva val så kommer du använda snarare en smart device som ett Discovery-fönster eller din second screen för mer information. Jag kan fylla på också att jag tror att först kan man säga att jag definitivt tror att det kommer att ha en stor tv-skärm vid soffan. Det är liksom en sån här grundförutsättning. Vi kommer inte bara springa bort och springa med paddor och datorer och sitta i alla möjliga rum. Utan det finns också en gemensam upplevelse och ett behov av en större skärm. Och sen så kommer vi att flytta bort, kunna vandra, börja titta på den stora och så går jag över till de andra. Sen från vår sida ser vi också att vi kommer att ha mycket mer utvecklingen av nischkanaler. Kommer vi att se
mer på webben, alltså koppla ihop, paketera ihop saker i andra former så att det är lätt att hitta och komma åt det. Det är en stor avgörande bit kommer just att vara den här att hitta, upptäcka, finna bra lösningar för att navigera runt och få tag på allt det här bland det stora utbudet. Broadcast kommer definitivt också att vara kvar för en stor del av befolkningen. Ja, där uppe har vi en fråga. Ja, jag undrar lite, hur ser programföretagen på licensfrågan i den här fallen? Idag, du var inne lite på det där innan, att man köper idag mer eller mindre ett tv-abonnemang till en plats, till ett vardagsrum, till ett sovrum, till husbilen eller till sommarstugan. Medan telefonen, plattan, är ju mer personligt anknuten. Kommer vi ha personliga tv-abonnemang och hur funkar det då i vardagsrummet när vi sitter fyra stycken? Ja, frågan är, alltså, idag så säljer man bara tv-abonnemang på hushållsbasis. Så att redan idag, ett abonnemang, så tittar du ju flera på, så att säga. Så att om du skulle ha det individuellt kopplat till din telefon så är det inget problem om man tittar på det i hushållet, så att säga. Det blir inte, det är ingen kannibalisering i det. Däremot så möjliggör vi att om du får ditt abonnemang faktiskt mobilt, att du faktiskt kan ta det med dig överallt. Det här är ju egentligen ingenting som programbolagen har hittat på. Det här är ju mer, så att säga, en distributionsfråga. Den gamla betal-tv-industrin som har låst in till den typen av abonnemang, som dessutom behöver finansiera en set-top box. Så att programbolag, det kan väl egentligen kanske du svara på bättre. Men i alla de diskussioner vi har med programbolag så är inte det ett problem. Nej, jag har ingen annan. Nej. Vi har en fråga uppe, men jag skulle vilja skjuta emellan med en liten fråga också bara till Kubrick också. Så vi får det perspektivet här också. För jag tycker det här med distributionen och de här formaten, alltså, för jag undrar, vad är de största utmaningarna för att vi ska nå till och nu framtidens tv om 10-20 år och kunna leverera över internet? Alltså, hur många format måste ni transkoda eller koda till nu? Är det där utmaningarna ligger för er, eller finns det andra saker som är utmaningar för att kunna leverera de här sakerna? Den stora utmaningen där är att det är inga problem att göra idag till hur många devices som helst, men det blir en stor kostnad förenad med det. Den kostnaden drar iväg, det är lagring, det är olika DRM-teknologier och så vidare, vilket gör att det blir väldigt dyrt att göra. Det är därför man försöker komma ifrån det där och komma in i de här mer homogena, mer genomtänkta, som MPEG-Dash och det vi tittar på själva här inom E-frame-projektet och så. Att en och samma typ av distributionsteknologi för samtliga plattor och samtliga terminaler och så vidare. Så det är ju dit man försöker komma. Ja, precis. Och följdfrågan där blir ju, blir det verkligen något Dash då? Alltså, kommer de här som har egna proprietära teknologier då, det är Adobe och det är Apple och det är Microsoft, Blir det Dash nu, eller kommer de att hålla på sina... Man ska aldrig säga aldrig. Genom alla år har man sett så mycket bra saker som har varit att det här är kanon. Och sen så dog det av på målsnöret för att någon av de här proprietära drakarna körde igång någonting eget. Och så var det till exempel en iPhone eller en iOS-device som hade en helt egen distribution från början. Som man tänkte var tusan, varför kan jag inte använda någonting som redan finns för? Så att man ska aldrig säga aldrig, men nu ser det ut som många har enslutit upp bakom det här. Det som också har skett är att om man tittar på Microsoft, Adobe till exempel, som säljer sina streaming-server. De har då i stort sett mer eller mindre slutat ha betalt för själva servrarna i sig. Nu tar man mycket mer betalt för det man kallar för monetization, med kopplingar till annonssystem, till DRM och sådana saker istället, där man försöker tjäna in pengarna än i själva distributionsplattformen, för att den är mycket, mycket mer standardiserad, den HTTP-baserad, det är inte några proprietära realtidsprotokoll längre i dem, utan det är helt öppna saker nu. Yes. Förutom kostnadsaspekten kan man också lägga till en tidsaspekt på det där. Alltså om vi tittar på, i vårt fall, vi har 19 regionala nyhetssändningar. Om vi ska göra, och de kan vi inte, på många program kan vi göra en dramaserie, annat kan man liksom förkoda och lägga redo för att liksom bara ploppa ut när det sänds i tv-rutan. Men den regionala sändningar, de sänds ju bara ut och är live, och sen vill man ju ha dem tillgängliga direkt efteråt som on demand. Och då, ju fler format man har, så gäller det också att
kränka igenom alla de där och få ut dem i olika filformat och skapa länkar och sånt. Så att det blir en tidsaspekt också som kommer in i den. Kan man minska antalet format så underlättar det ju hanteringen. Yes. Ni pratade om lite reklam och sådana saker som vi som konsumenter blir matade med. Jag gillar SVT på grund av det att där har du ingen reklam. Tittar du på någon film på till exempel TV3, 4, så är den uppstyckad med reklam. Hur ser ni att den reklamannonseringen kommer att se ut framöver? Kommer det att matas in mera? Kommer det att finnas tjänster som kostar mera pengar men där jag får reklamfri TV istället? Ja, nu kommer jag från SVT, men man kan ju bara titta hur det ser ut i dagsläget. Om jag tittar på TV4 så kan jag ju i dagsläget titta på ett program via tv4play.se och se det med reklam, men också kan jag betala ett abonnemang och köpa en Play Premium-tjänst där jag får utan reklam. Och det kommer att finnas olika varianter beroende på vad du är villig att göra. Och det är väl lika som Spotify har byggt en sån modell också. Du kan välja att betala inte. Så att frågan är, vill du betala med tiden eller vill du betala med reda pengar? Och hur ser den bitarna ut? Så att säga. Det är väl min spontana. Och i en online-värld så är det betydligt mycket enklare att differentiera. I en så här live-broadcasting-miljö, i en kabel eller satellit, så är det mer eller mindre omöjligt. Men som sagt, online så tror jag att du kommer se väldigt många olika alternativ för monetarisering av content. Det här med skalbarheten på det här, om vi säger att du har 1 miljon hushåll och alla ska titta på en 1 megabit ström, då blir det 1 terabit per sekund. Om vi säger att jag provade att titta på Netflix, då blev det 1080p och mellan 5 och 10 megabit bara för en enda enhet. Jag har flera enheter i mitt hushåll. Det blir snabbt rätt mycket terabit på det här. Hur ser ni på att man ska hantera det här? Det är unikastat idag. Hur ser det här ut om 10 år enligt den visionen? Ja, jag kan väl försöka besvara den, men om det går att besvara vet jag inte riktigt. Det finns många olika sätt att försöka lösa det där på. Tittar vi på Netflix till exempel, de stora problemen är inte i core-näten hos ISP:erna, alltså inne i själva serverhallarna och det här, utan det är den sista milen hem som man brukar säga. Det är de lokala stadsnäten, det är den 3G-masten eller den 4G-masten. Och då skriker en del människor, men peer-to-peer, det är jättebra, vi ska köra peer-to-peer. Ja, men då flyttar vi ett problem dubbelt så stort längst ut istället. Det är ju med att du kommer att skjuta en uppström då på 5 megabit, sen ska du plocka en nerström på 5 megabit över till en annan användare i närheten. Så då får man fortfarande problemen kvar där ute. Så att det kommer att finnas, tekniker kommer nog att gå ihop i varandra. Peer-to-peer kommer hjälpa till. Unicasten kommer säkerligen att vara en stor bas i botten. Så länge det inte gäller linjär tv så att säga. Utan det är, du vill se en film och en annan vill se en annan film och så vidare. Så att något riktigt bra svar exakt hur det kommer att se ut, det vet jag inte. Men det är ett problem som många jobbar på. För att det är fortfarande som så att när man tittar på en livesändning i Sverige till exempel, man vet att man har haft 200 000 tittare, 300 000 tittare. Man tycker det är en fantastisk siffra. Men om man tittar på exempel SVT, deras linjär tv, det är ju liksom helgmålsbön på söndagar som har 200-300 000 tittare. Alltså det är inte samma värld man pratar om där. Så det är någonting som driver hela den här delen. Och just när det gäller distributionen, den där sista milen där ute, det driver extremt mycket kostnader. Ingen är villig riktigt att betala de kostnaderna, för det är ju ISP:erna som måste bygga ut dem. Och tittar vi på just transit-sidan så, alltså de som perar och så vidare med varandra, det finns nog inte en transit-operatör idag som inte ligger under Chapter 11 eller i konkurs. Då. Och de hålls vid liv vid andra saker då, som driver de här. För att alla pengar går ut ifrån transiten, det är väldigt lite pengar som kommer in i transit-sidan. Men vad svaret blir på den frågan om det går att lösa, det kommer att gå att lösa, men hur det kommer att gå att lösa, det är inte beställt, det är inte klart än. En kort följdfråga bara innan vi släpper in publiken. Alltså, multicast, är det dött nu då? Eller kommer vi någonsin att se multicast i någon återupplivad version? Eller vad tror vi om det? Personligen tror jag det finns definitivt tillfällen när det kan vara applicerbart. Tittar man till exempel inne på lokala företagsnät och det skulle man kunna tänka sig, lokala stadsnät och sånt också.
senare. Men den hjälper i stort sett bara för livesändningar. Den har inte så mycket funktionalitet när det gäller video on demand då, till exempel. Yes. Jo, jag har en fråga om distributionen av tv i framtiden. Vad tror ni? Kommer det vara bredbands-tv eller kommer det vara marknät, kabel-tv, satellit? Hur kommer det se ut? Vad tror ni om, säg 5-10 år? Jag skulle säga ja. Alltihopa. Det är det som jag tror att det kommer vara en mix av allt ihopa. Det finns... alla har vi liksom olika bitar, så det kommer att vara en mix. Men internet kommer att vara en ökande plattform för att distribuera både on demand och även det linjära. Jag håller med. Så jag är inte att tillägga. Jag skulle vilja fråga, för nu har vi tre olika aktörer med tre olika bakgrund här. Vilken är den största utmaningen? För nu har vi pratat lite om hur vi tror att tv kommer att se ut framöver. Men vilken är den största utmaningen som ni ser från er horisont för att komma dit? Handlar det om rättigheter eller distribution eller format? Eller var ligger utmaningen? Eller vilket problem ser ni som ni skulle vilja ha löst för att ni skulle kunna utföra er uppgift på ett mycket enklare sätt? Om vi tar Erik först. Ska jag börja då? Vår grundläggande affär att samla tv-kanaler och erbjuda det på det sättet som vi gärna vill göra, så ser vi att vi kommer fram jättebra. Så att det där är inte så orolig. Det jag gärna skulle vilja säga är att man faktiskt kommer vidare i rättighetsfrågor och faktiskt titta på EU eller hela världen som en marknad, om man kan monetarisera det över landsgränser. Det skulle jag vilja säga. Då tror jag att man verkligen kan skapa spännande och ännu användarvänligare tv-tjänster. Just det. Ja, lite mer konkret utmaning som man ser just nu är ju till exempel den här att när vi lanserade nya SVT Play då, som är en responsive design site där vi tog bort allt vad en mobilsajt och surfplattesajt och sånt, det är en sajt du ska gå med vilken apparat och konsumera innehållet, så ser vi att det finns väldigt mycket olika luckor. Du kommer inte få vissa saker till vissa mobiler och vissa surfplattor och sånt där. Och hela den här problematiken att vi som tittare förväntar oss att vi går in och kommer till SVT Play och jag ska kunna titta på det utbud som finns där, och så finns det inte det. Hela den där håligheten är en jätteutmaning som handlar både om rättigheterna, videoformat och krypteringar och sånt. Och det där, det täppar till hela den där biten på en kort sikt, är en stor utmaning som vi försöker få till. Och sen är det ju så, när vi kommer med nya apparater som kommer, så är de ju, jag skulle säga att det är ganska standardlöst idag, och standarder tar lång tid, så att på något sätt harmoniseringar där vi åtminstone kan använda likartade lösningar för att liksom få lite snurr på det här. Finns det bara en tjänst i en pryl så spelar det inte den roll, utan det måste finnas många tjänster där så att man ska få igång användningen. Yes. Ja, David? Ja, jag ska faktiskt säga ett par saker. Det ena är just det som Johan är inne på där, när det gäller att vi pratar om olika appar till olika apparater och sådana saker. För att bara för att du har en app på en Samsung Smart TV och den funkar jättefint, så är det inte alls samma kodbas du använder i en Sony TV till exempel. Det är två helt skilda infrastrukturer, underhålla och sådana saker. Så att kan man få mer homogenisering på det, så vore det fantastiskt bra. Och sen är det som jag var inne och pratade om tidigare, den här massdistributionen av medierna, när vi då inte är ett par hundratusen, vi är ett par miljoner som sitter och tittar på det materialet, hur löser man det? Och det är också såna här triviala saker som jag vet att säkerligen många av er själva har varit med om, när man sitter med sitt, man bor i en lägenhet någonstans och man har 48 stycken andra wifi i närheten, man har sin 100 megabits lina, men du får aldrig mer än 5 megabit, 10 megabit på ditt wifi, bara på grund av att det är så pass mycket signaler i huset som stör ut varandra. Så att när det verkar att det inte fungerar, så att du ringer till supporten på TV4 eller Viaplay, det första han kommer att säga, sitter på ett wifi, jag bor i ett hyresområde med mycket lägenheter runt omkring, prova att stoppa i kabeln istället och köra på wifi. Och ofta så löser det problematiken. Hela den här, hur ska man dela det här trådlösa spektrat, inte bara i 3G-näten eller 4G-näten utan även i bostäderna. Det tror jag är saker som måste lösas. Yes. Vi har några minuter kvar. Är det någon mer fråga där ute? Yes. Hemskt nyfiken. SVT Play kan ju inte vara helt okomplicerat att bygga om till responsive. Hur lång tid tog det och vad var största utmaningen är det där? Ja, vi
vi är ju inte klara än kan man säga. Vi har nästa steg är att få en som fungerar även på tv-skärmar. Och det finns mycket kvar att göra. Men vi har hållit på 1,5 år nu ungefär med den version som är nu. Och vi kan väl säga att glada var vi och tog in och det här vägen fram. Och sen har det varit en självetesresa. Men vi har helt fantastiska personer som jobbar på SVT och bygger de här tjänsterna. Och lyckas lösa väldigt mycket detaljer i en sån här hantering. Ett intressant vägval och vi är glada att vi har gjort det. Men det finns många utmaningar med det. Yes. Jag tror vi gör så här att vi avslutar den här sessionen med en stor applåd till talarna medan jag går och hämtar en liten present som de ska få.